Start något gott. Det är en jämn start. Nummer 7 CC Adorable ser ut att vara kvickast före nummer 8 Powerhouse. Där finns 5 Primacore och 6 Kosinki där bakom 9 El Chapo. 7 CC Adorable före nummer 8 Powerhouse in i kurvan. Där bakom i rail nummer 5 Primacore har utvändigt 6 Kosinki där bakom 9 El Chapo. Längre ut 2 Askungen. Sedan är det 5 Ravajak, 3 Kosin San och nummer 1 Civilon. Det är 7 CC Adorable som drar undan några längder för 8 Powerhouse, 5 Primacore, sedan 6 Kosinki som femte favoriten 2 Askungen. I rail sedan 5 Ravajak har utvändigt 9 El Chapo, sedan också 3 Kosin San och nummer 1 Civilon. 7 CC Adorable skuggas av 8 Powerhouse, sedan 5 Primacore, favoriten 2 Askungen uppe som fjärde häst mitt i kurvan. Har invändigt nummer 6 Kosinki. Ifrån kun förbättrar sig nummer 3 Kosin San, 9 El Chapo något. Men där framme har vi nu 8 Powerhouse i ledning. 8 Powerhouse utmanas nu av favoriten nummer 2 Askungen. 8 Powerhouse leder. Här kommer favoriten 2 Askungen. 8 Powerhouse eller 2 Askungen. 2 Askungen ser ut att koppla greppet här före nummer 8 Powerhouse. 2 Askungen eller nummer 8 Powerhouse. 2 Askungen. Step.